Tjena, tjena. Här i Åre. Åker lite skidor. Det är en grymt härlig dag här. Som ni säkert kan se i bakgrunden. Helt fantastiskt. Det har varit otroligt bra skidåkning idag. Ser det börjar bli lite uppkört. Men det har varit rent ut sagt fantastiskt. Det har väl kommit en del snö. Och sen har det blåst ihop i vissa delar. Så att det har blivit samlat så mycket lössnö. Nu ska vi ta och köra en sväng och se om vi kan filma lite grann så ni får vara med och uppleva den här fantastiska miljön. Och det är lössnöåkning i Sverige. Det är inte så jättemycket lössnö, men kanske en 30-40 cm eller något sånt. Fram i lössnö. Nu börjar det bli lite flakt här för att hålla upp farten, men nej, det är hur fantastiskt som helst. Oh.